Nu för tiden förväntar man sig att kunna kontakta er dygnet runt och från vilken plats som helst man är och vilka kanal som helst. Nu gäller det att göra samma anpassning för det mobila kontoret. Se till att man kan kontakta kollegor och medarbetare på samma sätt. EnShout är ju en av de absolut första i världen på att ha den här certifieringen på Microsoft Teams som heter Connected Contact Center. EnShout Contact Center-lösning är säker och pålitlig och anpassad för just Microsoft Teams. Ska man hänga med i utvecklingen och det håller vi går åt så är ju helt klart att man ska använda Teams i Contact Center. Precis som Theodora säger så samarbetar EnShout Interactive väldigt nära med Microsoft. Vi är certifierad guldpartner och vi har jobbat med dem sedan Lync och Skype for Business och nu även med Teams såklart.